Gronin! Kom, ikke stikk han karate! Karate! Ja, man har inte aimat sist om man sa så. Och det står inte uppe och hela frågan, det är rolig. Nej. Knulla dig som sen ser Dotter, fuck Dotter! Men jag ska ringa dem. Ibland, jag brukar ibland att jag är med sist. Knulla dig som sen ser Dotter, fuck Dotter! Kom in på liven. Ska. Kom och testa kan karate, karate, knulla det så sista, fuck staten. Får get mic nu. Knullar dig som sista, fuck staten. Kan du sluta? Nej, det är inte kul att sitta där på riktigt. Jag måste... Jävlar vad det gick alltså. Lyssna när jag bygger. Du fan så här man ska göra en building fight. Jag la in skirmish. Kom inte testa kan karate, karate, knurra den sista, fuck stötten. Okej, hon skulle komma in. Tror jag. Jag tror jag bygger upp mig där igen. Nej, jag lämnar. Nej, varför? Jag kan köra den. Vi kör du då. Fuck stötten. Ja, det gör du. Mitt simpelkontor. Varför? För jag ska streama på eller på YouTube. Then I'm on a fairly Lina är inne nu. Jo, hon är inne. Jag ska bara... Alex? Hallå kompis! Och kung är... Hon kommer tills du kan göra villat. Ja, jag kollar inte så mycket, men säkert jättebra om Victoria. Säkert. Aj, Alex, Alex. Alex. Borta. No. Denna
jag ska skicka. Sus. Och så skickar man. Så perfekt ju. Bishalva lyssnar sönder på hennes låt. Nu har lyssnat på den hela dagen. Jaja. Det var ju faktiskt lite bra. Bashar. Jag ska fan söka. Jag är fan bättre än han på unga. Du ska jag ska jag sjunga lite. Vänta, hallå. Här ska vi se. Nu ska vi oj. Nu ska vi se om han är bra. In your arms. Ja, du kan få höra sen. Jag måste bara vara beredd på att skruva ner för att Alex vill inte höra mig. Vad är klockan? 10:10. Han är fan bra. Let me. Han blir faktiskt lite bra. Kompis, Victor. Kompis. Ingenting. Vänta lite, jag ska bara lyssna på den här. Ja? Nej. Oh my god. Lyssna på Victoria. Fixar jag. Not with me, alltså. Dina tar vi. Åh, jävla. Den här var ju... Ja. Vad dippig låt. Hej på dig. Ja. Jaja. Vänta lite, okej. Okay. Får snabbt så hela tiden. Så. Vad snackar du om? Hallå? Nej, varför lever hon streamen? Hon lever streamen. Du. Jaha, du är kvar, ja. Nej, jag trodde inte det var jag. Sorry. Okej, ska jag sjunga en trudelutt, Alex? Nej. Jo. Inte helt. Okej, nej, men jag kommer inte ha det så. Jag kommer bara sjunga den. Ja, det är bra. Jag ska sjunga. Ja, vänta lite, jag ska bara kolla om skit, ja. Jag går i liv. Ah,
Men jag tror det är just... Men, har hon levat igen, eller? Hoppas fan inte det. Det står noll tittare. Det står att det är noll tittare inne. Nu så, tre pers inne. Det gillar vi. Nej, det lämnar. Nej. Ja, hon lämnar. Det gick från 3 till 1. Lämnat eller lämnat. Skriv om du är kvar. Hallå, skriv om du är kvar. Skriv i chatten du använder som är inne. Så bär upp dig nu igen, Victor. Vad är det för hon? Du har mig nu, du måste inte göra det. Annars... Vem är inne på min stream? Det står noll tittare. Men käften. Sluta lite med att vara ensam. Så, nej, jag menar att jag säger, jaha, ja. Jag fattar, sorry. Nej, jag har faktiskt en tittare så tyst med mig. Hon är faktiskt jättesnill. Mina tittare är bättre än dina, haha. Nej, för det var någon bifolk, det var tyst. Bifolk på din, ja. Du, nu tycker jag att du var lite tyst här, va? Streamar du på YouTube nu då? Mina tittare går inte in och kollar på honom. Han är sämst. Han snackar goj och så. Nej, shh! Det har du inte alls det. Vad snackar du om? Den stämmer inte. Okej, okay, nu ska jag... Men tyst! Jag ska sjunga. Haha! Hon skrev att... Nej, men jag ska inte sjunga så. Jag ska sjunga lite fint. Nej, alltså. Vad fan? Jag ligger där bara. Been staring at the strutters, motherfucker. Mons. Oh fuck, bitch. We're darling, back to the water. It's the melon ching chong ballon. I'm thinking of how I'll bring. I know, cannot go. Clone down, Xin Chong. And so. Now we go. We're dancing out of pile, me. Go. But it's such a soon. I go. Det är mycket du sjunger där också. I wanted a whole time. Nu har jag 3 tittare. Bajs på dig. Haha, jag har flera tittare där. Ni är bäst. Had no darkness. Mine. In your sea. So. I'm so sorry, you should start wrong with me. Där satte jag den. En applåd, kom igen. It's a nightmare. You know, if it goes. Där satte jag den igen. En like på den, va? Kungor.
Vadå? Men jag satt då. En stormy London, for it goes. Find me. Varför lever alla? Förutom du, Lina, jag får bli kung. Nej, nu stänger jag av. Sorry. Lut. Bra, haha. Det har lut, ja. Tack så jättemycket. Du, de tycker faktiskt det låter bra om min stream, eller ja. Linnea i alla fall. Hon är bäst. Käften, du är falsk. Nej, sluta. Sluta nu. Sluta. Ja, precis. Det är där. Det är bättre. Det är där. Oj, jävlar, vad hände med min röst? Det är där. Det var fabbebom dig. Rapport i halsen. Jag vet inte typ. Sen när hon pratar så blir det som en högtalare. Han tar ett fulrum alla borta. Din jävel. Ja, det pushar nog alltså. Ja, men han taggade sig jävla hårt. Vad fan gör han? Stävring, du watching henne. Ja, köttkarna, more light bullets. Det är mig. Oj. Och din... Hur mycket köttkarna har du nu? Ja, jag har 89. Ja, 300. Jag är Emma och Alexander tillsammans fortfarande, undrar Linnea. Ja, det är de, tydligen. Men kan jag få sniper? Då är det typ 300. Nej, ska vi launchpadda på dem där borta? Ja, vänta, vi måste tagga först om sniper. Nej, kom nu. Vänta, nu har tids. Ja, bra. Ja, han är dog. Ja. Är jag fler? Ja, det är det alltid. Gör det då. Alltså, va? Hugget ut trappen. Fort, han finishar ju. Ah, det är synd. Ohlala. Ser du? Nu skrev det ner i chatten. Vem är inne, snälla, såra mig? Nu kan jag sjunga något annat här med. Ska vi säga. Önskelåter som jag kan sjunga. Kör. Nej, ni tar upp. Skruva ner alla. Sluta. Precis. På det här med.
always remember. Du är dum i huvudet, det är lår. Min farfar hittade farmor. Farfar, jag vet inte. Min farfar är inte död. Det kan jag. Det är jag ju inte. Jag hittar inte dig där. Hallå, Dante. Men skoj. Jag är nog mig. Är det denna, hallå? Det är nog inte denna. Lady Gaga. Det låter som en linje där. Vad är du då? Sorbani. Vad fan är du? Där är du. Där är du. Blive. You love Kim Bibo. Catch up. It's buried in my soul. The California go. You find the line, you rise and fall. Whoa, whoa. Easy words. California gold. Ska jag sjunga den? Ah, de sa sig låten, ja, ja. Nej, det sa de inte. Det är jag som var rätt. Shh, tyst. Vänta, inte. Jag ska sätta på en låt här. Vi hoppar i retail bara. Nej, förlåt. Jag gillar hon. Hon gillar inte dig. Hon gillar mig. Tror jag. Hoppas jag i alla fall. Vad taskig du är. Och nej, vad fan hände nu? Då. Har den varit med i Melodifestivalen? Hoppas det. Jon Ludvig. Ja, det är ju han, graven. Du, det är min som går upp här. Fjön Henrik Fjällgren. Could be. It's too late, sorry. Du efterblivade mig. I say, I can be the perfect one. Nu måste jag stänga av. Jävla nobs. Här uppe på det taket. Vi pushar. Det är fan noobs. Ja, ja. Nu ska han dö. Kvansi, kvansi, min liten vän. Ja, oh, wow. Safari ball. Ja.
Nu ska vi lyssna på en bra låt här. En. Ja, hoppas jag. Då börjar jag gråta. Drömmen. Fort hon är king. Borsta tänderna, okej. Okay. Borsta du inte tänderna? Nej, men hon ska gå och lägga sig. Mm. Jag ser han. Mm. Typ du. Hallå, ska vi köra till någon som är inne på streamen? Ska vi köra till den? Är det Vanessa? Majken kan hon? 50 bucks. I know me. Det är just det fin blodtira. Va? Du, det är min ara på riktigt. Jag kommer slå dig om du tar den. Så ställer du dig och dansar bivål. Just det. Du kan få ta den. Ge mig menis. Eller en menis. Nej, det har du inte. Över 700 skins. Jag vill sätta 5000. Kanske. Kanske. $50. Okej, ja, så. Hej, Naomi. Hallå. Hello, darkness, my own friend. Varför? Jag droppar i den. Ja, men jag droppar i den. Hallå, vänta, lobbyn. Vänta, lobbyn. Jag ska bara droppa. Eller pusha doggy. Men chilla. Nej, nej, kör inte Zulu. Seriöst, alltså jag pushar. Fan, 5000 passar. Om röven. Nu ska vi söka på lite bra musik. Inte något jävla OIF eller vad fan. Nej, det här var faktiskt en sök. Har du inte? Han kan gå och rensa det. Jag vet att han har varit inne på det med Joel och Hampus.
Hallo, Laredo. Nu ska vi se, ni står räcka. Alltså, det står man sitter med år. Ja. Hub. Det står man sitter med år. Alltså det står H-U bättre. Hur fan vet du det? Tyst. Bara tyst. Bara tyst. Vad sa Lodda nu? Tyst. Den är lite gul och svart. Vad är det? Svart, eller vad? Vad är namnet? Gul. Ja, bye bye. Vi ses. Jag blir på till dem, Dolo. Var fan är du någonstans? Vadå, jag är lite kunnig. Har du problem med det, eller? Jag kanske inte bara kunnig. Ja, vet du mest då. Om sånt. Vad gör du? Fan, ringa till dig. Fan, gör du? Jag började röra på dig, Elva.
fuck this life. Oh, I'm pumped by ansicht. Come door, huh? Da, da. Der ser du som et jævla frågetik i nogen, hvad fanden jeg holder på med. Kan jeg berätta for dig, jeg dødder folk. Jævla frågetikken. Her, 2 minutter, drik dem. Så bliver det lidt af hug. Hallo, min høge ven. Hvad gør du? Ja, du får vel stål og sødre i det jævla hørnet. Jeg ved, bør du røre på dig, Shookies Life. Kom her. Kom hit, så er det lille. Åh, ja. Så drik dig nu. Ja, den dans i lille. Hvad fanden behøver du? Nej, jeg har... Men... Der ligger pump. Kom... Kom, sa jag till dig. Vill du ha en blå pump eller inte? Kan hjälpa dig hugga ut. Ska jag öppna den till mig? Drick den. Drick den. Droppa minis. Droppa minisen. Droppa. Droppa. Kan snälla droppa. Bara snälla. Hej. Hej. Ja, men där ligger en pump här. Kom. Någonstans tror jag. Här uppe. Nej, jag skojar. Var fan ligger din då? Här, kom. Jag vet var. Kom här. Här ligger en blå pump. Du är fan hög eller något. Nu drar vi in. Kommer du? Alltså, du vet, en zon, det är liksom en som kommer så i full fart och så döda en. Och den vill man inte vara med om, alltså den är farlig. Du kanske redan vet vad det är, men alltså så. Ja, jag visar. Förstår du? Oj, var inte meningen alltså. Jag vet inte hur rätt spel går till. Hoppa in i en sån så kommer jag. Hej Max, Hampus. Hej, på dig Hampus. Alex, kan du prata lite eller ska du bara sitta där som ett jävla frågetecken och kolla? Nej men... Vill du ha en retail? Kom. Hampus, ser du vad hög han är eller? Den, han där framme, det är Alexander. Hej folk, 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 folk. Oh, jag hör sån. Han har ingen skild. Kom igen, klingra. Ja! Jag skadade en 100, jag skadade en 100, kom. Båda skadade 100. Jag är knockad. Vänta med att döda han. Kom upp. Bra där. Hejsan allihopa! Du har mig.
Han är inne på min stream. Jag tror det här när vi har klass. Skriv i chatten. Nej, jag gör inte det. Jag har över 120 wins. Men ingen bryr sig. Nej, det är inte alls det. Nej, okej, vem har flest solis, ha? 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 Vem har flest squads? Du har blivit carryad! Nej, det är mitt, alltså. Det är svin... Oj! Nej, du kan fan få den, alltså. Hej, du! Ta inte mina fyra. Nej, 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 nej! Där var det en, ja. Oj! Nej, fuck! Men fuck på den! Nej! Är du dum eller? Du måste in! Har du launchpad? Den det är en gammal gubbe. Den 85-årig gubbe som sitter och kollar på det och drar lite i den. Vi tar en sån här wiggleboard. Nej, ah, men nej, för jag gör inte så att jag tar för jag länge. Ja, men här står den här. Jag tar fan den. Jävlar vad den går fort alltså. Då boostar man. Se hur boostar man. Jävlar vad jag är bra på detta. Hur fan flöt du så högt? Alltså du vet, folk sniper mot oss. Nej, här är folk. Kom, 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 kom. Här är folk. Ja, men jag har min hoverboard. Wiggle ball. Wiggle ball. Inte din hjärna heller. Men alltså, slut. Så är det väl alltså. Det är bara fakta. Hoppa av den jävla nu. Hoppa av på riktigt. Men alltså, ja, du kommer upp. Jag upptäckta. Du är ju bra, ditt aim är ju GG alltså. Jättebra. Ja men gör du det bättre. Ska jag det då? Ska jag det? Nej, kolla på detta då. Bam! Exakt, jag träffar i alla fall. Det gjorde jag faktiskt. Jag vill pusha. Han är jättedålig. Kanske inte jättedålig, men han är inte bra. Aj, där kom fler. Varför du, eller varför är han så låg? Han var inte låg nu. Hon skulle dra och lägga sig eller något. Hon skulle gå och lägga sig. Vi hörs sen, hej!
ser det noe du har, eller? Sertifikat hit og dit. Snart skal du vel ha helikopterkjørekort for å få kjøre ned dit. Det er så jævla trams. Så der da. Da blir det 1600. Men på telefon så har du 700. Ja, men det ordner jeg litt annet enn det var i farten her, så det blir 1600. Strul med bilen här så jag undrar om du skulle kunna hämta mig. Ja, förlåt. Du fan. Retail, hoppa. Jävla vad. Oh, jag hittar en loma. Jag ser en loma, jag tar den. Jag ger från. Vi hittar en loma jätteofta då jag. Rift to go, snällare rift to go, snällare rift to go. Enter rift to go nu. Så var det en jävla sten. Fucking åh. Kul spel alltså. Nej, det var lama. Wow. Nice. Jag kommer till dig. Jag öppnar bara laman. Jag dodjar om du inte ser dig. Jo, jag ser. Var är de? Jag hade en pistol, han hade en fucking åa. Kom du, bitch. Ja, jag måste ha ett annat vapen. Ja, ett till uppe. Nej, vi har ett till uppe. Han, jag är fight med. Nej, så får han mig. Kör vi mot vår spelare? Han affischerade då efter att den försvunnat. Ja, det gjorde på jävla asiat hat. Det därför han är så bra. Det därför han är så bra. Varför gör han? Tisdag får man laga mat. Jag har ju semester! Jag älskar semester. Tiltar du? Nej, jag har inte senaste uppdateringen av Snapchat. Det är mina effekter med det här. Fan vad jag älskar.
Nu har jag gått och blivit bög också. Nej, han fick bomben. Fuck, jag är död. Hej då, kompisar. Är det den som låg på den nya huvudstaden? Nej. Är du konstig? En grön pump. Hjälp, hjälp. Han är där. Han är skadad. Han är skadad. Kom hela, kom hela. Fort. Punktet. Hela, hela, hela. Bra. Jag har inget vapen. Han är låg bara. Är ganska låg. Är det bra. Så. Ja, du ska höll, kompis. Åh, oh, han är låg, han är låg. Jag då. Ta en armar, ta en. Kom igen, kom igen. Ah, det är synd. Jag tycker jag, man. Det var bra. Ska jag komma? Alltså, kan jag sluta? Fucking hora, alltså. Hoppas han dör eller något, alltså. Han har blå pampen. Det var därför jag inte fick han. Kanske är den 67-åringen. Göran och Ann-Helén. Hej, vart är ni på väg? Pride? Vi är inte på väg till någon Pride. Vi ska på klubben min. Vad håller du på med? Göran, du blev som ung på nytt.
Du kommer skratta åt mig på klubbfesten nu. Helt otrolig outfit. Tack så mycket, du också är jättefin. Så sköt jag bara och sa att det inte ville vara meningen. Var det meningen då? Ja, det var ju meningen. Jag menar, jag sköt sådana här mångens död. Och så sköt han inte på min mångens död. Och så sa han, nej det var inte meningen. Och så sköt jag han och bara, det var inte meningen. Nej, men jag får inte spela med nu. Okej. Men imorgon kan vi få det. Ja. Imorgon ska jag åka till Elgiganten och köpa något fint. Mm. Åh jävlar, det är någon där mot min uppmiddel. Tjena, aldrig. Walla, habibi. Jag går live imorgon vid 9-10. Det gör mig. Jag går live typ vid 9-10, så kom gärna in på våra streams. Ha det lite gitt. Ja, jag går live typ 9, men vi hörs. Ja. Jag kommer låta min PC och så igång. Nej, den är stäng av den. Det är bäst. Annars kommer det låta som mitt. Ja, men kom in på stream imorgon. Eller vet du vad det heter? Schmisson. Ja, hej då. Hej då. Åh, wow, han finishar. Var är trappen? Jag är med på Armas. Jag vill kunna säga det. Har du fyra helt alltid? Nej, det är bra alltså. Alltså, jag hoppas han går in i den. Snälla gå in i min trapp. Snälla kan han gå ner, snälla gå ner. Jag ber dig. Va? Hugger du betyder min trap? Nej. Nej. Hallå, vi kör kreativ. Vem spelar du med? Jag spelar med Alexander. Nej, okej, vi kör inte. Ja, du är Fortnite, Hampus. I så fall kan du komma in om du vill spela med oss. Mm. Har du Fortnite, Hampus? Hallå, du spelar otroligt duktig. Är du på väg till Dreamhack, eller? Hallå, Göran, vad gör du? Alex spelar bort. Nej, jag skrev inte någonting. Kom igen, Göran! Göran, allihop, kom igen! Jag har inte sagt det här till dig. Lyssna nu, Hampus. Det här var en miljö som jag sa inte tydligt. Det är en känd pasta och räkare.
om du sitter själv på plats i tåget och du inte vill att någon ska sitta där bredvid dig, där ska du sitta jag har inte Fortnite, där kan han ha inte Fortnite. Där ska du sitta glasögon på dig. Alltså jättekonstigt ska de sitta och sen bara stirra in i hans ögon, bara stirra och vara helt tyst. Så går han och sätter sig någon annanstans. Ja. Men har du, ja, har du något PS4 eller någon dator, Hampus? Jag kan vinna spel, han kan vinna game. Nej. Hampus? Var inte rädd om man måste ha dig folk. Jag har faktiskt ett annat folk. Och det tycker jag faktiskt där, Hampus. Ja. Eller kan jag? Jag kan ju inte göra det sen. Fast jag kan inte göra livestream. Varför inte? Jag och Karin då, ja men din kan du ladda ner det på en buss. Alltså bara det inte i skoldatorn. Ja, bara det inte i skoldatorn så kan du ladda ner det. Jag måste ha pump. Vill du ha tack? Du sa att den var så bra. En pump. Folk. Han verkar inte vara jättebra. Jo, det verkar han. Inte jättebra. Han har ingen shield kvar, tror jag inte. Var är han nu då? Jag vet inte vad det var. Jag vill hitta Jonas. Vem fan är Rebecka klar? Jag har en död. Hej, hej Danne. Nej. Det vet jag inte, men det tror jag inte att han sitter. Han, jag tror inte han sitter på tåget. Vad är bra? Ser du det, Alex? Hans pro i game. Snälla spela lite till. Alex. Snälla spela lite till. Va? Snälla. Hej, jag går upp 2 i natt. Danne ska spela klockan 2 i natt. Vänta. Danne. Jag vet inte. Skriv i chatten varför vi ska gå upp i den.
Alltså han är fett King Lindion, det är den jag menar så. Vill du spela då? Jag vet inte, kanske då. Men varför kan du inte spela nu? Skriv varför du inte kan spela nu. Jag tror att det var en kinglit. Den verkar inte vara jättebra. Jo, han är bra, han är bra, han är bra. Ojälar, jo, han är bra. Han har säkert köpt kontot också. Inte meningen. Kom då. Kan han slakta dem snyggt? Han är inte den sämsta spelaren. Han är inte den bästa hyllan. Vad fan? Yes, en till då. Vad tycker vi om han? Jo, de ska fara till helvete. Det är därför jag ska noskopa. Snälla kan jag få han. Jag ber. Så jag sitt ner alltså. Nej, jag slipper den alltså. Jävla pro alltså. Ska jag dricka saggen? Jag kommer dricka saggen. Ja, sant. Vill Alex och du spela då? Ja, alltså kanske den. Nej. Vad sa du? Ja, då kan vi vinna lite. Och Dana, om jag inte är online, ring. Nej, jag kommer ändå sätta min telefon på flygplansvägen. Vill du säga Bayhop? Bayhop nu. Sluta mobba sig så. Kör vilket Bayhop passar. Nej. Nej, hade du inte plötsat på grisen? Vad fan? Och klockan ett. Klockan ett, Anna. Är du sjuk i huvudet eller? Okej, och klockan ett sen då. Ja, men där ska du gå och lägga dig och se hur du svarar. Nej, jag tror inte det.
Hans mamma är vaken och kanske inte, hon kanske inte ville taska. En lama! Alltså varför hittar vi alltid lama? Precis. Nej. Klockan 1. Alltså jag vet inte om jag kommer upp till restaurangen. Kanske. Jag ska inte spela med fint. Skulle du? Fan, mycket pipsare. Vad fan är de? Är de nere? Japp. Nu skulle man att man kan nå. Ta fram trapsen. Hallå. Mina traps. 11 kills. Han är inte ens bra. Vänta lite, jag ska se om min pappa är vaken.
Jordan ska spela på Teams snart, okej? Okay? Hallå. Hallå, jag ska spela lite. Varför? Varför det? Är han ett hemma då? Danne? Ligger han i sängen då? Men ska du spela nere på Teams? Är han? Ska han sova upp hos dig? Eller vad, jag fattar inte. Skriv den. Skriv i chatten. Ja. Men varför ska du spela på Teams konto eller Teams PS för där nere? Ska du spela på Teams där nere? Hallå? Hallå? Varför jag spelar du på Teams? Jag kan inte skriva, jag joinar på och ser det. Klockan 12 gör jag ord och spelar på mitt eget PS4. Ifall ni vaknar det. Vad går du? Hur länge ska du spela då, Max? Vänta. Klockan 2. Nej, alltså han är så låg. Ge upp mitt rum. Han finishar nu. 1, 2, 3. Finishar. Bra. Så gör jag. Och så dödar han. Han är... Ja, han har inte mycket jobb. Han har typ 10 HP. Jävlar vad han har mycket HP nu då. Så. Som mig, vad fan... Danne, varför kan du inte spela nu då? Min mamma är vaken nu. Ja, hon är, så hon är inte vaken om en halvtimme? Nej. Men ska Tim vara nere då? Va? Ska... Var ska Tim sova då? Han ska vara nere. Ja, men hur ska du sitta och spela där då? Ja, ja men alltså... Om en halvtimme... Dan, du kan väl spela ett game med mig? Ja, jag går upp på mitt rum nu. Okej, ja. Jag kommer. Dina går upp på mitt rum. Vem? Nej, jag har bara chattat en FN-video. Ja, vad fan, du gillar väl brud, eller hur? Ja, jag älskar bröta. Jag är en snattare på Hemköp. Ja, ta hand om det, ja. Fattar du? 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 Fattar du?
Tjena kingen. Men vill du köpa Playground? Jag ska bara döda han här. Det är just nu min mamma kom upp då. Jag stänger av min skärm. Ja. Den vet vad jag har gjort. Min building sense, alltså när jag bygger, är typ 1600. Jag har ju vanlig sense. Va? Jag har ju vanlig sense. Du har riktigt vanlig sense. Alltså, du ska få se. Jag ska få se X en bra pissa. Okej. Okay. Med det här programmet ska vi dra fram några av de ljusaste. Tempo här nu. Men du lilla bra tycker den är en fyrtatan gumman. Kan ni se? Är det trean här? Jag kan ta lite nästa gång. Kolla här, snygg vinkel på med det. Jajamän, bättre så här blir det inte. Lill snyggis. Jajamän. Ska jag skicka bilden till dig eller? Kan jag göra? Jag skickar på Snap. Ja, kör du. Kör Playground. Don't see. Japp, den är... Jag har skickat det till dig. Vi går in i Dusty. Det som flyger till... Super. Vad sa du? Tack som flyger till. Men Danny, kan vi inte gå in när vi går in i en playground då? Nej, en creative. Mm. Nej, Playground är bättre. Jag gillar Creative mer. Jag vet att min mamma ska komma ut. Va? Jag fick inte säga att min mamma ska komma ut. Vadå, varför? Jag kan säga att jag inte får spela för hon har sagt att jag inte får spela med. Ja. Varför inte det? Mamma sa att jag har varit uppe så tidigt som jag. Hur många tittar har du på din live? Ja. Hur många tittar har du på din live? Danne? Ja? Hur många tittar har du på din live? En. Och det är du eller? Ja. Jag hade precis två men en liva så att jag har bara en. Det här var jag som var lite länge tror jag. Alltså det, jag tror det är Hampus som är en riktig sån, riktig king som sitter och kollar på min live. Alltså Hampus är fan inne i din rum. Jag tror fortfarande att han kollar på mig alltså.
Eller King om han gör det. Om det är han eller någon annan. Den som kollar på min stream är fan King, alltså riktigt sån. Du, jag är 10 gånger snabbare på byggan nu än vad jag var innan. Ja. Jag är 10 gånger snabbare nu på byggan än vad jag var innan. Eller du kan inte minska. Nej. Kontroll alltså. Du ska få se mig. Alltså min building sense är helt sjuk. Vi kör nu. Tänna. Nu kör vi. Nej, jag är inte rädd. Nej. Jag kommer inte med din vägkamp. Kan du gå på det tåga? Oj, förlåt. Nej, men leta. Vi kör. Ja, men kan du droppa håren? Nej, men jag har inte mycket. Jag behöver. Vi ska ta det som det är en riktig match. Ser du min live igår? En no-scope på en snubbe. Mm. Jag har inte en rep, han hade pump. Jag var typ 14 HP och fucking fick en. Oh, wow. Jag ska fan vara ett problem. Fick vi känd i Twitch-streamer. Du ser fort jag bygger nu. Aj, jag ska, vänta, jag ska börja ändra bildningssensen till höger. Max, hur mycket vill du ha på din digel? typ lite shotgun ammo. Nej. Jag vill ha diglen. Alltså, nej, Danne, kolla här. Vänta, döda inte mig på riktigt. Kom. Du kan heala. Kom. Jag ska visa. Kolla här. Kolla min sens nu. Kolla, du ser. Och kolla nu när jag är framme block. Det är bildningssens. Det är nice. Kolla här. Kolla hur fort jag bygger. Kom ut. Kolla. Kolla här. Du ser, man bygger. Sätt på bildningssensen. Alltså man bygger mycket fortare. Tysta. Den är längst ner på sens. Du vet, man går in på sens. Sen den femte. Det står så. Vänta. Wireless control building sensitivity. Den ska du ändra. Bara. Men jag kan inte ha det som är två. Det är jättemycket, Danne. Det går att bygga med, fast det är mycket. Det är för mycket, tycker jag. Jag är 1600. Innan körde jag med 2000 i en creative. Och då jävlar gick det fort alltså.
ska vi köra. Var är du? Du vet inte var jag är. Var är du? What the fuck, var är du? Jag vill inte öka den mina kul. Vad är det? Har du aimat sist igång? Va? Har du aimat sist igång? Att den aimar typ av sig själv. Nej. Har du stängt av det då? Nej, jag har stängt av det. Jag tycker det är för IOP. Jag älskar dig. Men det är klart så att de har bara... Fuck off, dude. Taggar jag dig? Ja. Aj, det är bra. Bra spelat. Var är du? Här kommer lite lugnt. Jag har bara en digel och en pump nu. Du fan här känner jag, och fan också bra. Tänk att det är riktig mat. Ja. Han har pajat sin mus då för att trycka på vapen. Ska inte ha pennit den som ligger här? Vad är du? Ja,
Jag vet vad det är. Men om hon inte har kommit efter 40 minuter, då kommer hon inte. Nej, jag var epic alltså. Ner i det underjordiska här. Ska du köra samma taktik som jag? Vad har du nu för vapen? Kör blå pump på en legendary digel. What the fuck var du tagit med? Du har fan blivit jättebra där nu. Det är jag mest stolt över. One-shot är fast med regel. Hallå, kan du inte bygga upp en sån där edit-bana? Eller när jag
Med trappor. Kolla mig. Kom. Kolla. Kör. Nej, fan. Men hallå, kolla här. Om jag ser upp. Yeah. Så, det ska jag göra. Mm. Ja, det ska jag göra. Kolla mig då. Feeling fight. Oh, det var smart. I don't know, typ. Du måste erkänna att jag är rätt bra. Det är även solstreamen, man tar high ground. Sen så. Jävla. Jag har inte traps. Nej. Annars skulle jag trappa det då. Jag hade bara 2 innan så. Nu kör vi igen. Nej, vänta, jag borde snart komma. Okej. Vill du ha 10 då? 10 kan du få. Kom. Jag spelar till dig 2 timmar kvar. Vi kan köra du med.
bil. Ok, ja, nu kör vi då. Det är roligt när du tickar efter nästan varje gång jag tittar ut. Precis när jag editar. Jag väntar, jag skulle skjuta i tubor, men så editar jag. Hallå, om 2 minuter går vi in i du ser. Det är inte min lille döda. Nej. Jo. Och så, mina vänner. Är det så man vinner... Äntligen. Ja, men kom igen. Eller när jag inte. Jag måste bara bygga slut på allt mitt trä. Vill du kolla på det? Ja, men... Det går fort. Ja, så, nu är det slut. Är du redan trött? Ja, men det blir en sex månader. Vänta lite, jag kommer strax till nu. 2 sekunder. Max. Ja.
Spiderman. Snilla. Nå kan jeg ikke kjøre til USA. Hva fant det? Ok, ja. Skal du ikke spille mer da? Ok, hei da. Nå blir det også morgen. Ja. Hei. Vi mener på streamen. Hallo. Skriv i chatten. Det er han også. Faen. Kolla når han går inn i min trap. Just det, jeg har sånn. Så den kommer jeg bli skadet av den. Ok. Tre stykker innom. Det er bra. Ok, hvor skal jeg lande? Dette gamet. Ni får bestemme. Hvor skal jeg lande? Sånn. Altså han ble riktig kjønnen. Da fanns ut og kollet på meg typ en time på riktigt. Og den ble også kul. Du skal dø. Altså, varför? Gud, vad snackar du om då nu? Hej. Ja. Han buss. Alltså. Ja. Alltså, varför sitter du och kollar på mig hela tiden? Du är riktig kung i alla fall.
riktigt kul. Vad jag vill ha. Han fick i det mina två gråa pistoler. Oh, en SMG. Kolla nu. Highlights. Kolla highlights. Rör man den. Han går upp. Man sitter så här. Han har en pump. Det är inte bra. Jag vet var han är. Åh, oh, wow. För det är kul. Du är riktigt kung, Hampus. Tycker du att det är kul med? Ja. Nej, inga frö. Ska sova nu. Okej, godnatta nu. Hampus, har du spelat Fortnite någon gång? Godnatt, Hampus och... Alltså är det skoldatorn nu eller har du en riktig dator som, eller så, eller spelar du inte?
what the fuck. Dotter, ja. Egen menar jag, ja. Det är vad du skriver, mina buss. Get it.